Tja, då är det dags för en öl då på Kurbergs YouTube-kanal, ölkanalen för ölnördar. Vi ska ta en flaska öl från Bryggmästarens. Det är en Dark, Premium Dark, 5%. Bra pris, jag tror att den kostar typ, i alla fall under 18 kronor. Ägs utav Åbro såklart. Det står ett milt skummande öl med rik maltig smak enligt gammalt recept. Tycker det är bra pris ändå, 18 spänn. Men frågan är om den smakar bra. Bäst före 18.06.2024, så det är ganska snart. Så att bäst före datumet är inte det bästa. Tänder upp lite till här. Ja, nej men vi öppnar upp den här. Kapsylen, bara guld. Häller vi upp. Ja, den här kommer skumma mycket. Får den göra det då. Får låta den lugna sig lite. Sådär. Fortfarande mycket skum. Bubbla på. Kan hälla på lite till. Sådär. Färg, mörk, trevligt, mycket kolsyra. Bra skumkrona. Eller bra, bra, den är okej. Okay. Det är mycket skum dock. Tar och doftar. Doftar liksom karamelligt. Rostat, lättsam rostning. Sött. Pumpernickel. Mörkt bröd. Alltså, trevligt. Väldigt mörka, trevliga, bäriga, chokladiga, toffifi. Chokladigt, vi dyker ut. Vi kör, skål. Har den här metalliska smaken. Finns en örtighet. Lättsam, lätt till. Jag skulle säga att den är lätt. Den är inte ens medelfyllig. Jag skulle säga att den är lätt. Smakrik. Metallisk. Rostat. Har lite apelsin där. Lite skal, lite lätt. Ganska trevlig faktiskt. Den var inte alls pjåkig. Inte alls. Mycket skum då. Jag kommer ihåg att jag drack en riktigt god mörk öl förut. Det var från, det är en lager. En mörk lager från Diekirch. Jag tror att den heter Diekirch Christmas. Alltså, den var sjukt nice. De här ölen tycker jag ändå ska ha lägre kolsyra. Tycker jag. Jag gör mycket för lågt kolsyra. Det ska inte vara för mycket kolsyra. Det blir för mycket. Men förutom det så tycker jag att den här är bra. Den är lättsam. Mörk. 18 kronor. Billigt. Det är bra. Jag tycker den duger. Den duger absolut. Jag ger den 3,25. Den får 3,25 i betyg. Den duger, helt klart. Det är inte den godaste mörka ölen, det är den inte. Men den är bra ändå. Alltså. Den duger verkligen. Alltså, den har den här krämigheten, fast den är light. Jättemycket kolsyra och det bidrar ju till att den kanske inte känns... Kanske är lite fylligare, lite medelfyllig kanske egentligen. Men den blir liksom lätt. Men jag tycker om smakerna. Alltså, de är rätt där de ska. Förutom den metalliska då, kanske är den lite störande. Men jag tycker också att den är god, för jag börjar tycka om den mer och mer. Den smakar kanske inte direkt en Åbroöl den här. Den har liksom en god smak. Billig smak, men god smak. Och det positiva här är att de inte använder något socker eller någonting annat. Utan det är liksom
Vatten, kornmalt, humle och jäst. Det är ingen så här smaksättning eller någonting, utan det är ren öl. Och det är det ska vara. Men jag ger den 3,25, men den är helt okej. Okay. Från Bryggmästarens Premium Dark. Ett trevlig öl. Vi ses, ha det bra, skål.